Jag forskar på datorseende och maskininlärning. Det vi kan göra är oftast väldigt specifika, smala uppgifter. Till exempel, vi bara bestämmer oss att vi ska titta på en typ av bilder, röntgenbilder. Vi ska titta på en typ av frågeställning, är det den här typen av benbrott eller inte? Och då samlar vi ofta väldigt mycket exempeldata där vi vet att här är det inte den här typen av benbrott eller här är den här typen av benbrott. Och så försöker vi att skriva datorprogram som automatiskt givet en bild kan säga sig ja eller nej. Drömmen är ju att vi skulle kunna få till de här verktygen så att de fungerar extremt bra tillsammans med människorna. Vi vill ju inte ha så svarta lådor som gör någonting som vi inte förstår, utan vi vill att verktygen ska verkligen integreras med de personerna som jobbar med till exempel vården. Så det är ju drömmen, att få till den här synergieffekten så att människan och maskinen blir mycket bättre tillsammans.